att offra alla dessa kungar att falla. Medan vi ser att på persernas tid, då israeliterna var i Babylon, så som vi nämnde, så dödades bland annat profeten Yahya alaihissalam under den här tiden. Så under romarriket hade profeterna problem och svårigheter, och många av dem dog. Under perserriket samma sak. Så vem är det som kommer med den här makten och med den här styrkan som får de här kungarna och dessa riken att falla? Det är så Imam Al-Qayyim rahimahullah klart och tydligt vem? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Den här profetian tillämpas på en profet alaihissalam. Och han säger det är klart och tydligt. Alltså det är ingenting man behöver tänka extra mycket på. Det är ingenting man behöver forska och liknande. Detta är klart och tydligt. Den enda profeten och denna samfundet som fick kungarna att falla. Vilken kung fick Abessinias kung Najashi rahimahullah att bli muslim? Vems samfund? Vems budskap? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kungarna från Arabien, från Bahrain och andra blev muslimer via vems budskap? Profeten Muhammad sallallahu. Nordafrika lämnade sina religioner och blev muslimer. Samma sak med Sham, samma sak med Yemen, samma sak med Perserriket. Vi ser med andra ord, och på den tiden fanns inte Amerika, vi ser med andra ord nästan hela världen lämna sin religion och kom in i profeten Muhammeds religion sallallahu alaihi wasallam. Hans makt kommer att röra för evigt. Jag säger muslimerna kommer finnas för alltid, islam kommer finnas för alltid, och framförallt hans sharia kommer finnas för alltid, på så sätt att om Musa alaihi wasallam hade levt nu, vad hade han fått följa? Muhammeds sharia, Quran och sunna, inte Torah. Och när Isa alaihi wasallam kommer ner till jorden, vad ska han styra mer? Med Muhammeds sharia sallallahu alaihi wasallam. Inte Injil och inte Torah och inte Zabur, utan Muhammeds bok sallallahu alaihi wasallam. Han säger att djurarna försvann. Djurarna är nu bort typ några miljoner. Fram till 1948 hade de inte ens eget land. Lite här, lite där. Sen kommer de här sionisterna med en plan från 1800-talet i Schweiz. Kommer den här idén att ta ett Israel i dagens Palestina. Och det som händer nu är klart tydligt. Fram till dess, de har eget land. Kristna, säger Imam Al-Qayyim rahimahullah. Observera kristna, man kan förstå att det är en stor religion, stor makt. Men observera, på den här tiden kör man inte till Nordamerika och Sydamerika. Så lämna bort Amerika. Vad är kvar? Europa. Och Europa är den största kontinenten, minsta kontinenten. Afrika och Asien. Australien, lämna Australien. Om hela Asien mer eller mindre blev muslimskt. Och om nästan hela Afrika blev muslimskt. Om hela Sham blev muslimskt, vad är då kvar till kristna? Lilla Europa, där man bara en gång om året, och inte ens det var kvar till de kristna. Och observera på den här tiden, observera, när blev Sverige kristet? År 1000. Det säger 400 år efter profeten sallallahu alaihi wasallam. Så observera, när muslimerna har de här krigen mot romarna, då är Sverige inte kristet. Norden är inte kristet. Så vad är det kristna har i Europa? Det är den här Rom, lite av Östeuropa. Så har de där gotorna och götarna som tror på olika kråkgudar och så vidare, som Oren och Turen och de här jävlarna. Okej? Okay? Utöver det, du har ingenting. Så man ska inte tänka att vänta nu lite, kristendomen är större. Nej. På den här tiden, kristna har ingenting. Så Imam Al-Qayyim rahimahullah säger, judarna hade blivit av med sitt rike för länge sedan. Vilket träd talar Suleiman med innan han dör? Vad heter det här trädet? På arabiska? Khurub, förstörelse. Suleiman frågar, vad är ditt syfte? Vad står trädet? Förstör den här staden. Alla man säger, efter Suleimans död, alaihissalam, då började olika folk som perser och romer och andra kom in i Jerusalem och skingrade israeliska folket och judarna. Så här ser vi redan för Suleimans tid, alaihissalam, judarna håller på att försvinna. Och därför ser vi Azir, alaihissalam, varför blev han kallad för Allahs son? Till och med Torah hade försvunnit från dem. Till och med Torah hade försvunnit från dem. Så Azir, alaihissalam, kunde Torah utan till, läste upp den till dem från minnet. De skrev ner den och sa, Musa alaihissalam kunde bara komma med en bok. Den här mannen kom med Torah från huvudet. Alltså han var Guds son, sa de. Så här ser vi att judarna och israeliterna redan här
och inget land, ingen makt, ingenting. Kristna sa Rahimullah samma sak. De blev förträngda för det bästa och heligaste landet. Och vilket är det enligt de kristna? Sham. Det är därför kristna efteråt kom alla dessa korståg från alla dessa länder mot vad? Mot just Palestina, mot Jerusalem, för de anser att det var ett heligt land. Och de hade, de tog tillbaka det hela landet, för muslimerna blev svaga då. Och detta på Imam al-Qudama Sidi Rahimahullah där. De tog Palestina ett tag, mindre 100 år. Därefter lät Allah tabarak och ta'ala, vem kommer att befria Sham från vem? Salahuddin Ayyubi Rahimahullah. Och rensade det heliga landet på det här smutset. Så det här bästa landet du ville ha, det här heliga landet du ville ha, det säger Sham, det fick kristna absolut inte. Och de kristna vi ser idag i Syrien och Palestina och Libanon, som vissa skickar julkort till, det är kvarlevor från Ahlul Dhimma. Därför om muslimerna hade velat, om Salahuddin Ayyubi hade velat utrota varenda kafir i Sham, så hade han var gjort det. Men vi muslimer, alhamdulillah, vi har Ahlul Dhimma och Muahadun och andra. Så om dessa Ahlul Dhimma gick med på att leva under vår makt på så sätt att de ger oss jizya, så låter vi dem vara. Och samma sak är historien med alla dessa serber och kroater på Balkan. Om turkarna hade velat utrota dessa kuffar när de kom till Balkan, så har de gjort det. Men muslimerna har kapitel i sina fyrböcker i jihad att om du kommer till ett land där det finns kuffar och de säger, vi säger till dem, bli muslimer. De säger nej, vad säger vi då till dem? Jizya. Vill ni gå med på att betala jizya? Ja, okej. Okay. Ni är serber, ni är kroater, ni är det och det. Ni får stanna kvar här. Men lev under våra principer och så vidare. Om muslimerna hade velat, hade det inte funnits någon kafir på jordens yta. Som dessa här kuffar på Balkan och dessa här kuffar i Sham och så vidare. Samma sak säger man i Muhammed Rahimullah med de här eldyrkarna. Även de försvann helt och hållet. Avgudadyrkarna försvann helt och hållet. Med andra ord, endast ett rike förblev starkt. Och det är vilket rike? Muhammeds rike, sallallahu alaihi wasallam.